Den ryska centralbanken har lett en kampanj mot misskötta banker sedan 2013 och har bland annat infört hårdare reglering och strängare påföljder för bankerna. Kristoffer Sundman, efter att ha rensat upp bland de mindre bankerna så är det ju tydligt att centralbanken nu har riktat in sig på de lite större. Vad är det som händer egentligen? Om man kan backa tillbaka ungefär 10 år så var det ungefär 1400 banker som fanns i Ryssland. Och huvudsakligen så att det var så många det var för att det, i stort sett alla oligarker, affärsmän, affärskvinnor hade sin egen bank. Och där tog man in inlåning från privatpersoner framför allt och sen finansierade man sin egen verksamhet. Så i stort sett så lånade man bara ut till närstående företag. Och det här är en process som, då, som man inte gillades av ledningen i Ryssland, och då har man då börjat rensa upp i det här. Och successivt som man arbetar sig ner till även de större bankerna, och då blir det mycket tuffare med likviditet i och med att de är så pass viktiga, systemviktiga för rysk banksystem. Mm. Vi kan titta på en graf som visar vad som har hänt med antalet långivare sedan 2013, då när Elvira Nabiulinas tillträdde som centralbankschef. Vad är det man har tagit krafttag emot för att den här utvecklingen ska ha kunnat ske på det här sättet? Det viktigaste är ju framförallt att man har sett över och tittat, att man infört dels Akra som är då motsvarigheten till S&P Moody's, ett ryskt ratinginstitut som går mycket striktare in på det här och är mer bekväm med rysk redovisningsstandard. Och där man då går in och tittar och ställer hårdare krav och tittar framför allt på att det inte finns ett utlåning till närstående. Och när man går på de här kraven så har också man blivit tvungen att dra tillbaka banklicenserna. Och sen har man också infört en insättningsgaranti, en begränsning på det. Och det här gör att fler och fler banker kan fallera. Man kan ta banklicenser men ändå inte drabba småsparare, som är viktigt för att hålla ihop den ryska ekonomin och framförallt politiska systemet. Mm. Nu senast i raden så var det ju den fjärde största banken Atkrit som räddades. Och krafttagen kryper ju alltså allt närmare systemviktiga banker. Centralbanken säger dock att man inte kommer sätta de här räddningarna i system. Det är inte helt oväntat. Men det är ju heller inte bara, det är bara någon månad sedan som man räddade en annan bank. Vad ska vi tro om utvecklingen framöver? Jag tror att man kommer fortsätta gå på flera banker. Och det är framförallt att man satte upp en konsolideringsfond här i maj i år för att kunna ta över de bankerna. Och då sa man också att man kommer gå in och stötta bankerna fullt ut. Och då tar man också över ägarskapet upp med åtminstone 75% i de här bankerna. Och det är ett sätt att trygga systemet. Och i fallet av att Kriti Bank, så redan nu i början på juli när man inte klarade av sina åtaganden, då fick man en nedrating av Akra, då, det ryska ratinginstitutet. Och då får inte några pensionsfonder och inte heller några finansministerier får inte ha inlåning hos banken. Och det blev också en början på en likviditetskris. Och rykten började gå och även privatpersoner började ut sina pengar. Mm. Och det blev utflöden på uppåt en fjärdedel av inlåningen i banken. Och i och med att det är den fjärde största, för visserligen har de ungefär 3% av inlåningen i Ryssland, men det påverkade kraftigt. Och då fick centralbanken också gå in och stötta likviditetsmässigt. Och sen blev det nu här i veckan så var man tvungen att också ta över banken, ta över ledningen och huvudägarskapet i den. Mm. Fortfarande vet vi inte hur stort underskottet är, men det man kan bedöma utifrån tidigare så kan det röra sig uppåt en 10-12 miljarder dollar i de bästa gissningarna på vad det kan röra sig om. Så det är ganska kraftigt underskott och det här måste man ju möta upp på olika sätt. Men garantin finns ju där så att säga, och det har lugnat marknaden betydligt. I somras så såg vi rubriker om att det är risk för den största bankkollapsen i Ryssland på flera år. Vad säger du om sannolikheten för det? Jag skulle säga inte att det blir en. Det intressanta är att det är bra med likviditet i banksystemet, men man ser också att både företag och privatpersoner flyr från de här mindre bankerna. Även fast det finns en insättningsgaranti så flyr man till de stora bankerna som Sberbank och VTB. Och det här gör då att det sätter fart ytterligare. Det är det som har ökat takten på pressen på de här bankerna uppåt. Så att nu är vi inne på topp 10-bankerna som har problem med likviditeten. Men centralbanken säger att man är redo och att man kommer stötta det här och man kommer ta över de systemviktiga bankerna. Finns det politiska intressen bakom den här utvecklingen? Absolut. Man ser, om man tar ett kritiskt bank som specifikt så är det kopplingar. Det är flertal oligarker som är närstående Putin som finns med det här. Men i och med att det har gått så pass långt och man har gjort, man bland annat har varit finansierat den största försäkringsbolaget som har kraftiga förluster. Och den här förlusten motsvarar då, som man har garanterat då, från kritiskt, en tredjedel av det egna kapitalet. Så att man, när man går så här långt då har man inget val egentligen, även fast om det är närstående politiskt så måste man dra i den här stoppen så att säga. Mm. Finns det någon koppling till att det är val nästa år? Det skulle jag säga, och vi har ju ett presidentval här som i mars nästa år, och jag tror att därför är det viktigt att man går ut och garanterar
inlåningen för privatpersoner så att, Putin verkligen får det här stödet som man ser. Putin har ju stöd senast men uppåt 80% av befolkningen. Och skulle man nu börja be att man småsparare förlorar sina pengar så finns det en väldigt stor risk att, ja, att han inte har, att han tappar det här stödet. Så att det här, det är också det här, jag tror att det är därför man gör det här nu. Att man, nu börjar man rensa upp och man garanterar det här verkligen. Och väldigt snabb och gå ut och vara tydlig. Mm. Som du säger, man fortsätter rensa upp. Men hur väl rustat är Ryssland för en ny bankkris, finanskris? Jag skulle säga så att man, det är två delar. Om man tar de största bankerna, om man tar de tre största bankerna, de står för ungefär 70% av inlåning och utlåning i Ryssland. Och de är väldigt stabila och starka. Däremot övriga bankerna är det ganska stora skillnader. Det finns utländska banker som har bra stöd från sina moderbanker i Europa. Så de står sig också stabila. Men det finns fortfarande rätt många banker som kommer komma upp med problem under fram till årsskiftet. Jag tror att man vill rensa ut det ganska snart nu så att man inte får det in på det nya året när det börjar närma sig presidentvalet. Och hur stor är spridningsrisken, tror jag många undrar. Jag skulle säga, till andra länder tror jag inte att det är en spridningsrisk. Och då kan man säga att då är det positivt här med sanktioner mot Ryssland som har gjort att framförallt amerikanska banker har lämnat helt, en del europeiska har lämnat, men så att vi har inte samma spridningsrisk längre som att man inte får finansiera på samma sätt i och med sanktionerna. Och det gör att det här blir mer en inhemsk kris som också är hanterbar på ett annat sätt. Och det har man har managerat det här och byggt upp den här konsolideringsfonden. Och man har också infört de här insättningsgarantierna. Och där höjer man också kostnaderna för banksystemet med insättningsgarantin. Som gör att man har ett stöd och man är inte lika beroende av utländska så att säga, finansiärer av banksystemet. Utan man kan hantera mer inom landet. Och på det sättet tror jag att spridningsriskerna är väldigt låga utåt. Mm. Sparare med pengar i Rysslands fonder har ju haft ett kämpigt år, även om det var ett väldigt bra år förra året. Hur ska man tänka med sina pengar i Ryssland? Precis. Ryssland är ju alltid volatilt. Jag menar, det är upp över nästan 80% förra året och nu är vi ner 15-20% i år, beroende på vilken valuta vi tittar i. Och mycket utvecklingen hänger samman med oljepriset. Och vår syn på oljepriset är att det kommer nog ligga någonstans här mellan 50-52 dollar. Och då får vi ingen stöd av det. Däremot så ser vi i Ryssland att konsumenten börjar vakna upp och det är att man nu börjar få lite tillväxt och att man börjar konsumera mer. Och det syns framförallt på matsidan och det syns på bättre flyg och det också på att bilförsäljningen för första gången ökar på över 3 år. Och det här hänger ju samman då också med att vi har presidentvalet nästa år så att man stödjer den ryska medborgaren och konsumenten och framförallt de lägre klasserna då, som har under medelinkomsten. Så att i vår Rysslandsfond så fokuserar vi rätt mycket nu på konsumtionstemat där vi ser att där konsumenterna kan dra nytta av det här då. Och de typer av aktier som är X5 Magnit som är livsmedelsaktier. Ja, vi nämnde ju här att det finns kopplingar till det ryska valet nästa år, att det kan vara en politisk orsak till den här upprensningen. Men Putin har ju nominerat Elvira Nabiullina till en ny mandatperiod centralbankschef. Vad tror vi, kan de här hårda tagen fortsätta även efter valet? Jag skulle säga det, för att hon kom in 2013 och då blev det krafttag. Det var egentligen då man tog fart i och tog tag i banksystemet. Så att hon har Putins öra och kan agera och agera långsiktigt. Jag tror att det är en viktig faktor. Hon var ju tidigare innan hon blev centralbankschef så var hon då ekonomisk rådgivare till Putin. Så att hon kan arbeta vidare och hon kommer nog snarare intensifiera det här. Jag tror att efter valet så kommer hon kanske att lägga på ytterligare kraft och rensa upp det sista i banksystemet. Tack Kristoffer Sundman. Tack så mycket.